I ett hastighetsdiagram, eller VT-diagram som det också kallas, så kan man avläsa hastigheten för ett föremål vid olika tidpunkter. Till exempel kan vi i diagrammet till vänster här se att en sekund efter vi började mäta så hade föremålet hastigheten 30 meter per sekund. Men även efter 2 sekunder så var hastigheten 30 meter per sekund. Och är hastigheten konstant så kallar vi det för en likformig rörelse. I det här fallet så har vi en accelererad rörelse, men även i det här VT-diagrammet kan vi avläsa hastigheten vid olika tidpunkter. Här ser vi att hastigheten efter en sekund är 10 meter per sekund. 2 sekunder så är hastigheten 20 meter per sekund och så vidare. Och då ser vi att hastigheten varierar och då har vi det som kallas en accelererad rörelse. Men nu visar det sig att också arean under den här grafen ger information om rörelsen. Och då menar man arean mellan grafen och tidsaxeln. Vi har tidigare sett att hastigheten den kan ju bestämma genom att ta förflyttningen dividerat med tidsintervallet under förflyttningen. Och med symboler så blir det att V är lika med delta S dividerat på delta T. Där delta S var just förflyttningen och delta T tidsintervallet. Om vi ur det här sambandet nu löser ut förflyttningen, det vill säga delta S, så får vi den som hastigheten V gånger tidsintervallet delta T. Det vill säga om vi väljer tidsintervall i grafen här så motsvarar delta T basen i en triangel. Till exempel om vi väljer tidsintervallet från en sekund till 4 sekunder så kommer delta T att motsvara den här sträckan. Vilket i sin tur om vi går upp och läser av på grafen med de här markeringarna innebär att vi innesluter ett område som är en rektangel. Och basen i den här rektangeln kommer då att motsvara tidsintervallet delta T. Och höjden där, som jag då kallar för V, vilket är det som används som beteckning på hastighet, kommer att motsvara hastigheten. Det vill säga, den här rektangeln har en bas som är delta T och en höjd som är hastigheten V. Så att beräkna förflyttningen där, eller V gånger delta T, skulle i så fall motsvara att beräkna arean under grafen. Om vi gör ett exempel direkt för att se vad det här innebär så tar vi då arean från T1 lika med en sekund som vi hade där till T2 som var 4 sekunder där. Och så beräknar vi motsvarande area som är innesluten mellan de två tidpunkterna. Och arean skulle i så fall, nu tar jag höjden först, vara V gånger basen som är delta T. Om vi börjar beräkna det och se vad som händer så får vi, ja, för det första så måste vi tala om att tidsintervallet det får jag som T2 minus T1. Men när jag nu sätter in mina värden på det här så har vi att V, och nu är det viktigt att jag tar med enheterna. Hastigheten eller höjden där är 30 och enheten meter per sekund. T2 är 4 sekunder. Minus T1 som är en sekund. Och i delberäkningen här så har vi att vi har 30 meter. Och nu vänder jag på det så vi får meter per sekund. Alltså jag vänder på bråksträcket så det blir horisontellt. Multiplicerat med 4 minus 1 som är 3 sekunder. Och då ser vi att då kan vi förkorta sekunderna där. Och få en enhet som kommer att vara meter. Och 30 gånger 3 motsvarar 90 eller är lika med 90. Och meter det är just enheten för förflyttning. Det vill säga det vi har beräknat nu då, det är förflyttningen från tidpunkten 1 sekund till tidpunkten 4 sekunder. Och det får vi som V gånger delta T som när vi beräknade blev 90 meter. Föremålet hinner alltså 90 meter mellan 1 och 4 sekunder. Men vi har också sett att V gånger T som motsvarar arean under den här grafen då är just föremålets förflyttning i det tidsintervallet.
Lägg märke till nu då att det där, det är ingen vanlig area i bemärkelsen att enheten på den här arean skulle vara kvadratmeter till exempel. Utan arean där motsvarar en förflyttning, delta S. Och även vid varierande hastighet så motsvarar arean under grafen, åtminstone VT-grafen nu då, förflyttningen. Så det, nu kan vi bestämma förflyttningen mellan, nu väljer vi två tidpunkter, en sekund och T2 som kan vara 3 sekunder. För det föremålet vars rörelse kan representeras med den här VT-grafen. Och återigen, förflyttningen, det är arean under grafen. Men då måste vi bestämma mellan vilka tidpunkter vi är intresserade. Och här ser vi att T1, det hittar vi där, har vi en sekund. Och T2 är 3 sekunder, vilket ger oss en area under grafen som då, nu markerar jag inte den, men vi ser att vi får en bit där som en area. Och arean där skulle motsvara förflyttningen mellan de två tidpunkterna. Den här arean, den kan vi dela upp nu i 2 delarior. Dels en rektangel som jag kallar A1 och en triangel som då blir A2. Och förflyttningen, det vill säga arean under grafen, skulle i så fall motsvara arean A1 plus A2. Och då gör vi delberäkningen där vi först beräknar rektangelns area. Och då ser vi att delta T där, om vi tar basen först, blir 2 sekunder. Hastigheten därifrån till dit är 10 meter per sekund. Och därifrån till dit har vi 20 meter per sekund. Så rektangeln A1 där skulle i så fall bli 2 som är basen. Och enheten där är sekunder. Multiplicerat med 10 meter per sekund som motsvarar höjden i rektangeln. Plus A2 vars bas också är 2 sekunder. Multiplicerat med höjden som är 20 meter per sekund. Men det är en triangel så jag dividerar det med 2. Och när jag beräknar det här så får vi återigen att sekunderna förkortar vi även där. I den faktorn. I den termen menar jag. Och vi får 20 meter plus 2 gånger 20 delat på 2. Då kan vi förkorta 2:orna. Plus 20 meter. Vilket ger oss en förflyttning på 40 meter för föremålet mellan 1 sekund och 3 sekunder. Och det vi plockar med oss nu då, det är att arean under VT-grafen motsvarar förflyttningen mellan de två tidpunkterna.